Jag är övertygad om att det ger oss mer försäljning och mer kunder eftersom vi har den här tjänsten tillsammans med Free Trailer. Jag hade sett Free Trailers vagnar på Byggole i Nacka och pratade lite grann om det och tyckte att det där är briljant istället för att hålla på med massa service och det grejer som går sönder och hit och dit. Och, det är snygga fräscha grejer. Vi har inte jobbat så mycket med vägreklam tidigare, men det här är ju ett ypperligt tillfälle att för oss att synas i närområdet. Alltså marknadsföring är dyrt och det här är ganska billigt för oss ändå och har det snurr runt i området, helt klart. Byggbranschen går ju mot ganska mycket mer hållbarhet idag om man tittar på material och så vidare. Det är ganska hårda regler på vad våra kunder får köpa. Så där. Free Trailer är ett stor del av vårt arbete. Just med att dela tjänster helt enkelt. Tidigare så bokade man våra släppvagnar via... Man ringde hit eller besökte oss och så bokade vi upp dem i datorn helt enkelt. Och det ska lämnas ut nycklar och det ska hanteras och det ska stämmas av. Och vi ska se till att alla kablar och grejer kommer tillbaka och lås. Men i dagsläget så gör man allting via appen Free Trailer och det är mycket, mycket smidigare för oss och för kunden. Största fördelen är att det är otroligt bekymmerslöst för oss helt enkelt. Vi har alltid släp hemma, de är rena, fräscha och fina och vi behöver inte göra så mycket mer liksom. Och kunderna är jättenöjda med det. Jag är helt övertygad om att vi kan locka kunder från konkurrenterna genom att ha den här tjänsten tillsammans med Free Trailer.